Fråga, varför spelar du in den här låten? Jo, därför att den påminner mig om dofterna och ljuden i gränden i den lilla by där jag växte upp i Mexiko. Och det känns skönt på något sätt. Det är kanske därför man håller på med musik. En slags people need a highway car, the heart of the chain.